Ja, välkomna då till avsnitt nummer 6 här i den här travskolan. Nu räcker det med ord och fraser, såna här travfraser. Nu kan ni alla de viktigaste då. Och det gör att ni kan hänga med när det är referat på TV och ni även på banan använder de här orden då. Nu äntligen då så ska vi prata om hur man spelar på trav, eller rätt sagt hur man vinner på trav. Det är väl det som de flesta är intresserade av kanske. Och då behöver man ju, förutom att man måste hänga med i de här sändningarna då, så behöver man ju läsa på travprogrammen, i travprogrammen, och lära sig vad alla de grejerna betyder. Tror ni att man behöver? Det behöver man faktiskt inte, men jag ska visa. Så här ser det alltså ut. Det här är då travprogram. Jag vet inte hur bra det syns. Där ser ni. Det är bara massa siffror och det är fullständigt obegripligt naturligtvis. Det är ju ingen som fattar det här. Man går ju en treårig gymnasieutbildning och sen läser man 5 år på universitetet för att lära sig de här grejerna då, i det här travprogrammet. Och det är ju naturligtvis ett sätt att göra det på. Och sen kombinera ihop det med all information man har från sista minuten information så att säga. Och sen kan man spela då. Det är ju ett sätt, det är inget bra sätt och det är väldigt få som använder det sättet. Det man gör då istället, proffsen då, jag gör inte det, jag ska förklara varför jag inte gör det. Men de riktiga proffsen, de som vinner väldigt mycket hela tiden, de använder sig av en metod som kallas för att man kör loppen i badkaret heter det. Och köra loppen i badkaret, alltså det har ju inte med badkaret att göra egentligen, det handlar om att man kan lika gärna köra loppet i duschen eller köra loppet i Mälaren eller vad man nu vill köra loppet i för vått ställe då. Men det går ju till så i alla fall att man tar en sån här 7 såna här hästar då. Det är som gosedjur va, fast det är en häst då. 7 såna tar man, en för varje lopp. Man tar 8 om det är V86 och 5 om det är V5 såklart. Men nu vi spelar V75, det är det vi pratar om. Och då tar man 7 såna här. Sen på sidan då här så fäster man en liten post-it-lapp med loppets nummer då. Om vi säger avdelning 1 säger vi. Då är det inte loppets nummer, det är fel av mig. Avdelningsnumret är det. Avdelning 1 säger vi att det ska vara på V75. Då sätter man en post-it-lapp där med avdelning 1. Och sen sätter man på, i mitt fall sätter jag på duschen. Jag har inget badkar nämligen. Så häng med så ska jag sätta på duschen. Sådär, då har jag satt på duschen. Duschar på där. Och så tar jag den här hästen då. Med märkningen på. Och så kastar jag in den i duschen. På det här sättet. Sådär. Den ligger den där och nu ser ni inte märkningen. Den kommer neråt då. Men den är där under sidan. Avdelning 1 står där på under sidan. Och så låter man den duscha. Tills den, nu blir den ju då oftast blöt. Det brukar bli det när man duschar. Det är ett intressant fenomen faktiskt. Men den blir det. Så man duschar ett tag. Så ska jag visa sen vad man gör efter det då. Ja, det man behöver nu då, det är en tunn tröja, helst vit, men den ska vara tunn. Jag har den här, den är ju så tunn så att det syns nästan igenom här fingrarna, den ska vara tunn va? Den ska man sätta på sig, så att jag ska göra det. Så där, nu har jag satt på mig den här vita tröjan och nu ska vi gå in till den här hästen då som vi håller på att köra i duschen. Så där, nu är jag inne i duschrummet igen bara, och nu ska vi visa vad man ska göra. Här är då, nu är den väldigt blöt då, som ni ser. Då tar man den. Med den här nummerlappen ska vara liksom in mot bröstet då. För att jag ska förklara varför. Så gosar man med så här. Så, det är färdigt. Ja, sen upprepar man det här då med totalt 7 hästar, alltså 6 hästar till då. Ett för varje lopp då såklart. Och det, ja, nu kanske någon tycker att men det är en fisk som ligger längst fram, men det är det ju inte. Det är en häst som har tagit på sig en sån här abborrpyjamas. Ja, det som händer då är att man blir väldigt blöt va? Ja, det man egentligen har gjort nu är att man har lagrat all information om omgången i sina manbooks. Och då kan man också förstå att det är viktigt att göra det här så nära spelstopp som möjligt så att man verkligen får med all information. Sen gäller det bara att få ut informationen från manbooksen på något sätt då. Och då tar man programmet, nu har jag tagit en tidning, det är programmet i tidningen, det går lika bra med ett vanligt program som man hämtar på pressbion eller något sånt, men jag använder tidningen. Så tar man den så här och liksom gnuggar den så här. Så där, på det sättet. Och då blir den blöt va? Och kanske lite trasig. Och då ska jag förklara hur man gör sen. Jo, sen tittar man då på spåren efter då vattnet. Spår, det blir ett vattenspår här. Och det är då man tittar på och försöker tolka då. Och då är det så att vänster nuttis, det spåret, det betyder att man ska spika hästen. Spåren från höger nuttis, ja men då är det hästar som man ska gardera med. Och så spåren från fetmagen, då är det hästar som inte har någon chans. Så det gäller alltså att ha så stor fetmage och så stora manbooks och så styva nuttisar som möjligt för att spåren ska bli så här tydliga. För annars blir det svårt att tolka. Och det är det här som liksom mitt problem kommer in. Jag sa att jag använder inte den här metoden. För att jag har ju en fetmage, det är inga problem. Jag har hyfsat stora manbooks. Min högernuttis är styv för det mesta. Men vänsternuttisen, den oftast bara hänger där. Och därför blir vänsternuttisens spår väldigt otydligt. Och då gör ju det att jag inte hittar spikarna helt enkelt. Så det är ju ett problem som jag har. Därför använder jag en annan metod som jag ska berätta om lite senare då. Det man kan göra om man är på banan så här, det är ju en väldigt bra grej faktiskt. Man kan göra om man är på banan, det är att man spanar in folk som står i den här kön va. För kön är ju alltså kön där man lämnar in sina spel. För där kanske man ser någon som har väldigt liksom, fet mage och stora manboobs.
och sådär. Och så tycker man att den där är säkert jättebra på att tippa hästar, tänker man då såklart. Men man, vet, man kan ju inte vara riktigt säker på nuttisarna, alltså, för att oftast så syns inte det så bra. Och då kan man ju göra så, så som jag brukar göra då, att jag brukar ställa mig bakom den här personen i kön. Och så brukar jag liksom låtsas att jag blir blind så här. Helt plötsligt, åh jag blir blind, oj oj oj, vad ska jag, så liksom, åh, åh. Och så känner jag ju på nuttisarna, fast det gör ju ingenting för jag är blind va. Och så att han kan ju inte tagla upp då. Och då känner jag ju om han har också skriva nuttisar. Och det är jättesmidigt, för att då kan man, och då, för då tittar man liksom över axeln så här, om han nu har skriva nuttisar, vad han har spelat, och sen spelar man likadant. Så att det tycker jag är ett bra sätt, så väldigt bra sätt. Sen, det vi brukar göra, vi brukar ju spela ofta ett kompisgäng som brukar spela, och då brukar ju vi samlas hemma hos någon innan liksom tävlingarna, innan vi åker till Solvalla i det här fallet, och där vi brukar titta, och så jämför vi nuttisarna, för att de är ju, det är ofta liksom lite dagsform sådär också, en del alltså nuttisar kan ju vara styva ibland och inte styva ibland beroende på olika omständigheter sådär. Så att vi brukar kolla vem som har bäst förutsättningar just den här dagen då. Och det är ofta känner vi och sådär också, så man verkligen får så, men det är du ska tippa den här gången då. Och det funkar bara med manboobs, ska man klara för också. Man skulle kunna tro att kvinnobröst borde vara jättebra, men kvinnobröst funkar inte av någon anledning. Det är därför män är bättre än kvinnor på att spela på trav. Det är typ det enda som män är bättre än kvinnor på, så att det är väl bra att det är så kanske.